Här ska vi använda våra kunskaper om specifik värmekapacitet och räkna på hur mycket energi som krävs för att värma vatten. Och luringen i den här uppgiften är att för att värma vattnet så måste man också samtidigt värma kastrullen. Annars skiter sig termodynamikens lagar. Kastrullen vill ju också ha samma temperatur som vattnet, nämligen. Det är snarare därför vattnet blir varmt, för att kastrullen runt om vattnet blir varm. Så att här krävs att vi räknar ut energin som krävs för att värma både kastrullen och vattnet. Skriver så här. Kräver två stycken energibidrag. Varför skrev jag ett stort E där? Man frågar sig. Det ena är att värma upp kastrullen från 20 grader till 100 grader Celsius. Och det andra, det är att värma vattnet från 20 grader Celsius till 100 grader Celsius. Och de här båda beräknar man på exakt samma sätt, men man använder olika värden i formeln. För Q1 krävs en kastrull som är lika med 1 kilo. Vi kommer i grund och botten att använda formeln C gånger M gånger delta T. Alltså behöver vi ha de tre olika grejerna. Delta T är hur mycket ska vi värma upp det? Jo, från 100 till 20. Observera att vi inte behöver bry oss om att göra om till Kelvin. Därför att vi gör om båda de här till Kelvin och det kommer ändå ta ut varandra. Och slutligen, vi kommer behöva C-kastrull, eller vad man nu ska kalla den. Och den är gjord av järn. Alltså måste vi ha en tabell som talar om hur mycket järn har. 449 joule per kilo Kelvin. Vilket helt enkelt betyder att så här många joule krävs det för att värma upp 1 kilo, 1 Kelvin-grad. Och då kanske jag ska vara tydlig här och säga att det här är ju samma sak som Kelvinsteg. Detta ger då vårat Q1. C järn gånger M kastrull gånger delta T. Blir en del miniräknarträning på sådana här uppgifter. 449, det var C, M kastrull, det var 1 och delta T var 80. 80 gånger 449. Ja, men tjena. Jag tar en paus och ser om jag kan ordna en fungerande miniräknare. Kanske har vi lyckats med det nu. 449 gånger 80. 449 gånger 80. 36 000 joule. Alltså en hiskelig massa energi som går åt bara för att värma upp kastrullen. Då har vi ändå inte ens börjat värma vattnet. Nu gör vi precis samma grej fast för vattnet. Och då behöver vi förstås veta vattnet. Och vattnet, ja, enligt uppgift så var det 2 liter, vilket medför att vattnet väger 2 kilo. Om man har krångliga andra ämnen så måste man gå via densiteten, men vattnet är ganska snällt att räkna.
Så den där är 2 kilo. Sen måste vi ha temperaturen som vattnet ökar. Även det går från 100 till, från 20 till 100. Och eftersom vi får, vi är bara intresserade av antalet steg. Och stegen är lika långa från mellan Kelvin och Celsius. Så därför kan vi inte, behöver vi inte krångla och räkna om till Kelvin. För steglängden är precis lika stor. Och slutligen måste vi ha C-vatten. 4181. Och det där är ju via formelbok. Sidan 80, vad är det, 84, 85 i formelboken. Om man slog upp det där istället. Det här ger ju vårat Q2 till C, vatten, gånger massan vatten, gånger delta T. Som nu alltså är lika med, enligt raden över, 4181 gånger 2 gånger 80. Så 160 gånger 4181. ...669 000. En hiskelig massa energi. Sen lägger vi ihop de här båda. Den första var ju 36 000. Den är klart inte jättestor i det här sammanhanget. Men det här blir ganska exakt 0,7 megajoule. Det vill säga 700 000 joule. Vi kan ju räkna ut det lite mer exakt om vi vill. 705. Så. En uppgift som kanske var lite svårare än de behöver vara eftersom det var 2 steg. Båda stegen var ju dock likadana. Det blev bara drygt många beräkningar på den. Men förhoppningsvis fick ni till det.